ska ni få se en liten film på Postcard Coloring Book Japanese Designs. Det är alltså vykort, med andra ord. Vi ser om jag kan filma så att ni ser. Det är en våg. Det är jättesöta bilder den här, tycker jag. Jag älskar såna här bilder. Och så är det givetvis som ett vykort på andra sidan. Men den behöver vi inte filma. Ah, nej, det var bara ett blad. Jag ska filma åt det hållet så ni ser bilden lite bättre. Den tycker jag är fin. Jag gillar sånt här pilligt, pluttigt. Den tyckte jag var fin också. Den tyckte jag var fin. Fast ni kanske inte vill veta vilka jag tyckte var fina. Den kan vara åt det hållet förresten. Det här blev en jättesnurrig film. Jag tyckte det var en liten gullig bok det här. Så. Undrar hur många det var. Det kanske jag skulle tala om. 20 stycken är det. Så vet ni det. Så, chilivippen på er. Gullvippor.